Okej, kanske inte lika spännande som thumbnailen, men knappast något clickbait, va? Hej på dig! Om vi inte har sett innan, Simon Lindell heter jag. Det är jag som ligger bakom YouTube-kanalen Veterandoktorn. Och det här är startskottet på en tävling som jag har valt att kalla för Sverige Safari. Därav munderingen. Våren hänger i luften. Idag när videon släpps så är det vårdagjämning. Ett stor milstolpe inför sommaren. Allt roligt som händer med inte minst motorfordonshobbyn under den här lite varma årstiden. Man vågar ta fram sina finbilar. Men man behöver ju några nya utflyktsmål. Och det är här vi kommer in. Den här videon riktar sig till alla som vill titta. Men mer specifikt riktar den sig till dig som håller på med motorfordon på YouTube. Se det här som en utmaning eller en inbjudan om du vill. Till att inspirera andra att åka till intressanta vackra platser nu när säsongen kommer igång. Min tanke är att det ska vara enkelt att delta. Och reglerna är inte komplicerade. Följande gäller. För att delta så behöver du ha en kanal som håller på med motorfordon här på YouTube. Alltså det huvudsakliga fokuset ska vara olika typer av fordon. Inget särskilt krav på vilken typ. Det kan vara allt från mopeder, bilar, motorcyklar, båtar. Ja, det finns ju en himla massa YouTube-kanaler och det tycker jag är kul. Och det finns ingen storleksgräns. Du behöver inte ha ett visst antal visningar eller ett visst antal prenumeranter. Meningen är att detta ska vara en jämställd tävling där så många som möjligt kan vara med. Och att man kan få exponering ut mot andra YouTube-kanaler. Tittarna får möjlighet att hitta massa nya roliga kanaler som de inte har sett förut. Utmaningen går ut på att åka till och visa upp en plats som du tycker är intressant som utflyktsmål. Det kan alltså vara allt från en vacker väg till en naturskön plats, till något historiskt eller fordonsrelaterat. Det är upp till dig att motivera varför just ditt resmål är intressant. Och övertyga tittarna om att det är just dig och ditt bidrag de ska rösta på. Varje kanal får bara delta med en video, alltså ett bidrag. Och den får vara max 15 minuter lång. Meningen är ju att de tittare som är nyfikna på den här tävlingen ska hinna titta på flera olika videor och bilda sig en uppfattning om vilket som är roligast. Nu en viktig detalj. Din video får inte publiceras med en gång, utan meningen är att det ska vara rättvist så att alla har lika lång tid på sig att få exponering mot tittarna. Lika lång tid på sig att få röster. Därmed så ska din video alltså publiceras på Valborgsmässoafton, alltså den 30 april, klockan 12.00. Om man inte följer det utan publicerar sin video på ett annat datum så får den tyvärr inte delta i tävlingen. Jag tycker det är lite extra passande också att det är just Valborgsmässoafton eftersom det också är en tydlig milstolpe på vägen in i sommaren. Vi har ju mycket sådana härliga milstolpar att se fram emot just nu. Vi har vågdagjämningen idag, vi har omställning till sommartid och sen har vi Valborgsmässoafton. Om man vill, en trestegsraket på väg in i sommaren. Nu kanske du tänker att, jo men jag vill gärna delta, men hur gör jag för att bli en del av startfältet? Det är väldigt enkelt, du skriver bara en kommentar nedanför den här videon. Att jag vill delta i Sverige Safari. Och då får jag ju namnet på din kanal. Alltså skriv då med din användare som du har din kanal på. För då kan jag hitta alla kanalerna som kommer delta och skriva upp namnen på dem. Men hur koras vinnaren? Jo, då är det så att det ligger helt enkelt en länk i beskrivningen nedanför den här videon. Till ett Google-formulär som är fritt fram att kopiera. Och alla som deltar när ni laddar upp er video. Lägg även in i beskrivningen en länk till det här dokumentet och uppmuntra de som gillar er video att gå in där och rösta. Jag är den enda som har redigeringsbehörighet i det här dokumentet så jag kommer lägga till alla deltagares namn och öppna dokumentet för röstning från och med Valborgsmässoafton. Deadline för att rösta är söndagen den 5 maj. Då kommer jag att stänga omröstningen och räkna ihop alltihopa. Och kora vinnaren. Och det kommer finnas två pris. Ett huvudpris för bästa plats och presentation. Alltså det är platsen som är det viktiga. Men det är upp till hur du presenterar och visar den här. För att motivera folk att du har valt just det mest intressanta och bästa utflyktsmålet.
Och två, intressantast fordon har som ett litet bonuspris. Så att det kan vara värt att ta något lite extra roligt eller udda hobbyfordon och köra på den här resan med. Om du funderar på att delta men tycker att det är några oklarheter på något sätt, är fritt fram att kommentera videon och fråga mig. Det går också att mejla mig. Min mejladress finns också i beskrivningen. Så kan du ha en direktkontakt med mig om exakt vilka regler som gäller och hur jag tänker där. För att göra det extra tydligt så vill jag inte vara sämre än att också ge ett exempel. Och då har jag kört ut till den här spännande platsen. Vi ska se här om jag kan få till vinkeln. Där! Tada! Det här är alltså Tyrolen i Blädinge. En gammal festplats eller dansbana, folkpark, vad man vill kalla det, som öppnade på 60-talet. Stängde igen i slutet av 70-talet. Men sen, det som är riktigt kul är att parken öppnade igen. En förening tog tag i att rusta upp detta. Och nu är här öppet under somrarna med massa olika evenemang. Allt från musikfestivaler till loppisar och motorträffar för veteranfordon. Så att det är absolut väl värt ett besök. Det är en historiskt och kulturellt intressant plats. Här finns massa vackra bevarade målningar av Sven Truedsson som har målat av personer som populär, kulturellt kända personer från tiden kan man säga, och politiker och annat. Och här har massa kända artister uppträtt under storhetstiden. Siw Malmkvist, Hep Stars, Tages, Cornelis, för att nämna några stycken. Och återigen nu i modern tid så är det många artister som kommer hit och uppträder. Här är en årlig hårdrocksfestival. Men det kommer också andra folkkära artister som Lisa Ekdahl, Jill Jonsson, Kiki Danielsson med flera. Nu vill jag förtydliga att det här är inte mitt bidrag till den här tävlingen utan det är bara ett exempel. Men Tyrolen är verkligen väl värt ett besök. Det ligger alltså mellan Alvesta och Visslanda i Småland. Kan vara sådär 20 minuter från Växjö ungefär. Och eftersom det är nära Alvesta så går det bra att ta sig hit kollektivt också. Det finns ju mycket tåg som går dit. Och då är det inte alls långt ut från Alvesta centrum hit. Vad kan det vara? Några kilometer. Jag tror det står på skylten här. 7 kilometer står det. Så att, ja, är det fint väder kan ju det vara en trevlig promenad till och med. Eller ta med en kompaktcykel på tåget. Några avslutande ord till dig som funderar på att delta men känner dig lite osäker. Tanken är alltså att det här ska vara roligt och att det ska vara enkelt att delta. Och att det ska kunna skapa en gemenskap, att vi delar med oss av tittare som följer våra olika kanaler. Att det kan skapa nya intressen och kontaktvägar och kanske fler sådana här evenemang i framtiden. Jag valde att börja med något sånt här som inte kräver att vi träffas fysiskt på något sätt för att det är lättillgängligt och en bra, rolig start tänkte jag. Jag hoppas att du också tycker det. Till alla er som tittar, nya och gamla, och särskilt till alla er som väljer att delta i Sverige Safari. Ha en härlig vår och sommar och lycka till!